Ja, Viktor Sjöqvist och Alexander Ögren slipar formen inför kommande lag-VM i Slovakien. Fyra av sex plus förbundskaptenen är från Timotal, och så har vi Viktor Sjöqvist här som är från Jönköping. Han spelar i lag här, två singlar och en dubbel. Alexander Ögren, ja. Är det formen inför lag-VM i Slovakien nästa vecka? Ja, men jag tycker det börjar ta sig. Det har känts bra senaste månaden här. Så jag har kunnat kört på ganska bra. Ligger fortfarande på halva pass och typ tre dagar i veckan. Men den tiden jag spelar, det tycker jag har känts bättre och bättre faktiskt. Är det någon speciell detalj i ditt spel eller tränar du allting så här några dagar före ett mästerskap? Eller hur förbereder man sig? Ja, men sista veckorna så blir det mycket matchspel då. Mycket serve och servetur och sen försöka få så mycket matchliknande spel som möjligt då. Ja, det är tre lag och ett helt lag från Timotal och så två halva lag kan man säga. Du spelar med Viktor Sjöqvist från Jönköping. Vad tror du om Daniel Ellerman sa att medalj är målet för alla tre lagen? Håller du med om det? Absolut. Vi som åker har bra medaljchans och vi är ett härligt gäng som åker och kommer peppa varandra mot väldigt fina framgångar hoppas jag. Så alla åker dit för att ta medalj. Sen hur det blir det får vi se, men målet är i alla fall klart för oss. Och det här till Motala står sig. Hur kommer det sig att Motala har blivit en bas för svensk parapingis? Ni har läger i sommar igen och sådär. Det här ni samlas ofta och sådär. Nej, men vi har ju ett bra gäng här i klubben. Liksom. Så vi tränar ju på väldigt hårt och ses ofta. Och har väldigt roligt när vi både tränar och tävlar. Och sen när framgångarna kommer så sporrar det en extra mycket. Så det är väl lite den delen. Och sen så lägger vi ner enormt mycket tid runt omkring. Så det är inte bara träning och tävling som gäller. Utan vi försöker hitta lösningar på att kunna spela så mycket som möjligt. Och ha de medel som krävs för att vi ska bli bättre hela tiden. Och nu är det året efter Paralympics. Och hur viktig är Paralympics för er? Det är tre år till nästa Paralympics. Är det mellanår nu? Eller är VM och EM lika viktiga? Eller hur skulle du beskriva de tävlingarna för er? Ja, för egen del så fick ju inte Rio riktigt en ärlig chans från mig då, på grund av mitt utmattningssyndrom då. Så det är fortfarande en lång väg tillbaka till att jag känner mig helt frisk i kroppen. Så jag har inga jättehöga ambitioner till att prestera så bra som möjligt, utan det är liksom att försöka öka sakta men säkert till att bli bättre och bättre. Men målet är ju fortfarande klart att jag vill vara med i Tokyo. Och hoppas och tror att jag kan ha en bättre kroppsform väl där. Men det känns som hela det här gänget med Emil Andersson, Linus Karlsson, Daniel Gustafsson, Daniel Ellerman. Ni är liksom, det är Tokyo som gäller om tre år, så det är en långsiktig satsning samtidigt som det, de här mästerskapen varje år. Ja, men absolut. Vi är ju fortfarande under 30 alla spelare då, ifrån teamet här. Så vi har ju väldigt många år kvar i världseliten. Så det finns ju inga planer just nu att lägga ner att inte satsa mot Tokyo. Och fyra år efter det så är det svårt att tro att spelare lägger ner härifrån i alla fall. Så vi har långsiktiga planer till att hela tiden utvecklas och bli bättre och starkare helt enkelt. Lycka till. Tack så mycket.